Vad är det som är grejen? Allting, att vi tar studenten, att hela skolan är slut. Det är så jävla gött! Okej. Ja, jag har valt en svart hatt för att det var den gamla rikshatten. Alla hade så här för 150 år sedan någonting. Och så började jag komma tillbaka nu igen och så tyckte jag var lite häftigt. Så jag tänkte att... Vad är det som är så häftigt med det här då? Det är en sån overklig känsla som är intressant. Varför det? Jag vet inte. Det går inte att förklara. Det är obeskrivligt. Ja.